Idag är vi ombord I en Golfish 30 Sport. Detta är en 2021 modell. I motorrummet bak här sitter en 8,2 liter mörkgrym med 430 hästar. Det ger oss en toppfart på ish 64 knop. Golfish är först och främst performance, men det är också design. Denna båten har I tillägg fått smäckat ankervinch och färskvannssystem med dusch på helgen. Det är inte så många som har. Det syns vi är en fördel. Det gör att du kan bruka båten till bading också, inte bara till köring. Vi har stor kartmaskin från Garmin och vi har I tillägg grippanelet på sidan här som gör att du faktiskt har fysiska knappar och tryck på, inte måste stå sån här I 40 knop och pröva att trycka på touchscreen. Undervärder option och haptisk knapp. Den är black. Ser helt rå ut. Ligger på salt och salt.